väldigt svår misshandel han varit utsatt för. Han hade alltså 3 brutna revben. Och vad värre var, så var det också en inre blödning av betydande grad, som nu efter operationen är helt under kontroll. Men det är ytterligare en sak jag gärna ville prata med er om, och det är detta: har ni på något sätt haft några misstankar om att Johan har använt droger eller narkotika? Inte det. Nej, det visar sig nämligen på de blodprover som vi nu tog inför operationen att han sannolikt har använt flera sorters droger under en längre tid. Och nu hade han en mycket hög dos heroin på gränsen till överdos. Och detta var säkert en bidragande orsak till att han var medvetslös när han kom hit. Men det här var ingenting som ni kände till på något sätt. Nu finns det ju väldigt mycket kunskap och hjälp att få, både från läkare och psykologer, både för Johan och även för er. Så att jag tror man ska se det så att det var ändå en stor tur att han kom in så tidigt som han har gjort. Kul att du är tillbaka. Mamma jobbar med nu. Allt blev så dumt. Det var inte bara ditt fel. Lera är så jävla jobbig. Alltså allting blir bara värre och värre. Hon dricker varje dag.
Marie säger att hon har tröttnat på honom. Hon säger att vi ska sticka. Ni kan flytta in hos oss. Det finns faktiskt en ledig lägenhet mitt emot. Det är perfekt ju. Vi kan gå tillsammans till skolan. Hon var så konstig den senaste tiden. Hon drack mer och mer och skrek åt oss varje gång hon såg oss. Vi ser lika bra att vara borta. Det blir bättre så. Ställen längst in vid tvn. Hej. Hej. Du är med på matchen imorgon, va? Ja. Ah, klockan 3, va? Ja. Ah. Hur går det med Linnea då? Bra. Tjena Johan. Fan, vet du vad jag heter? Det jag inte vet, det tar jag reda på. Hoppa in, jag vill snacka lite med dig. Kom igen, jag har något åt dig. Men lägg av, jag har slutat med det där. Hej. Hej. Hur går det för er? Bra, men det är mycket att få ordning på. Ja, jag vet. Men vi har inte fått i ordning än och det är snart ett halvår sedan vi flyttade in. Kan jag hjälpa till med något? Nej, nej, det behövs inte. Vill du ha en kopp te? Ja, om ni inte är till någon besvär. Nej, alltså, jag behöver ändå en paus. Det kan jag se. Okej. Saften god. Målvakt. Fan vad grund det är, eller? Det är inte så målvakt. Ja, det är bra. Men alltså,
Ja, men jag vet att man har stängt finns alla ytor. Vad fan ska du? Det finns absolut inga ytor på båda. Bra spelat. Du med. Var inte dum nu, jag vill prata med dig. Men vi har inget att prata om. Kom igen nu, om du inte vill att det händer din kompis då. Men in i bilen för fan! Hej. Hej. Stör jag? Nej, inte alls. Kom in. Lyssnar du jävligt noga och gör precis som jag säger. Annars blir det synd om killen här. Det är fortfarande stökigt. Jag tänkte köpa lite nya möbler imorgon. Du kanske vill följa med? Ja, det vore jätteroligt. Gabriel är skyldig mig en hel del sen senaste leveransen. Vad jag med det att göra? Du var med hans gäng. Jag ska 5000 spänn nu i natt. Om du inte fixar det eller om du tjallar så ser du inte honom mer. Har du förstått? Men hur fan ska jag få fram dem? Det är fan inte mitt problem. Vad gör du? Vad håller du på med? Vad gör du med min plånbok? Vad har du gjort? Men jag var tvungen. Du måste förstå, de tvingar ju mig. Kom hit! Men fan, jag fattar inte. Jag måste tillbaka. De har ju Erik. Du stannar här. Jag ringer polisen. Men fan, är du dum? Låt mig gå. Lyssna på mig nu. Men släpp mig. Låt mig gå. Du går ingenstans. Du stannar här. Men Erik. Johan, lyssna på mig nu. Men... Fattar inte. Vadå? Jag ska tillbaka. Jag är tillbaka! Men har Erik! Johan! Vad har hänt? Var är Johan? Han stack. Fan igång, kan du låta mig vara eller? Men sluta, vad är det med dig? Va? Driver du med mig eller?
Vad fan är resten? Jag har inte mer. Vad fan är det för fel på det? Fattar du det? Det är mer allvar. Det är du som inte fattar. Du kan åt helvete. Jag har inte skäller ett skit. Jag har ingenting med kameran att göra. Det är kört med dig och dina jävla polare. Men du har åt helvete då. Jag ska ha mina pengar och jag ska ha dem nu. Och du ska ge dem till mig. Jag har ingenting med dig. Fixa pengarna, din jävla idiot. Jävla skiten. Det är inte lätt, men jag vet att du fixar om du bara vill. Du är en fin kille, förstör inte det.